Tjena allihop, jag heter Frankie och det här är första avsnittet av Frankie testar. Och idag så ska vi titta på fyra olika chilisåser med olika smak, olika styrka, så ska jag tala om vad jag tycker om dem. Innan vi börjar med detta så kanske vi ska gå igenom lite tekniska förutsättningar kan man väl säga. Man kan nämligen mäta styrkan i chilisåser på ett vetenskapligt sätt. Nu för tiden så kan man använda olika typer av kemisk analys och så vidare för att få mer precis mätning. Men från början så mätte man helt enkelt genom att man blandade en viss mängd chilisås med en viss mängd sockervatten. Och fortsatte att späda ut chilisåsen och lät folk smaka på den här blandningen. Ända tills man bara knappt kunde ana styrkan. Och det förhållandet då mellan mängden chilisås och mängden vatten var då det resulterande styrkemåttet, om man säger. Och det mättes i någonting som man kallas för Scoville-enheter. So far so good! Jag som sagt kommer att testa fyra olika såser idag. Jag har tagit lite försiktighetsåtgärder för det här är en del ganska starka grejer som vi har att göra med. Så jag har här ett glas mjölk ifall det skulle behövas. Och jag har även ett glas vatten. Och i allra värsta fall om det är så att jag skulle känna att jag behöver spotta ut någonting så har jag också lite hushållspapper stående beredskap. Jag tror inte att jag kommer behöva den, men det är bra att veta för att man vet aldrig hur man kommer att reagera. Kapsaicinet i chilisås fungerar så att det irriterar olika mjukhinnor, slemhinnor så i kroppen, i munnen och sånt där. Och det är det som gör reaktionen. Yes, då går vi på första såsen. Och den har vi här. Känner ni säkert igen? Helt vanlig tabasco. Ingen konstigt, men den här finns på restaurangbord överallt. Alltså det är en sån här standard stark sås som man använder. Väldigt, väldigt allmängiltig. Finns nästan överallt, används till allt möjligt. Styrkan på den här då? Om man går på Scoville-skalan så är det inte helt exakt skala. Och det blir ju också lite olika blandningar och sånt där. Så att på ett ungefär, men tabasco, som den här vanliga standard-tabascon, om man säger så, den ligger någonstans runt 2500 och 5000 Scoville. Det är ganska mycket sting i det ändå. Det står inte så där jättemycket om vad som ingår i den här. Men det går säkert att ta reda på om man kollar på nätet. Om vi börjar lite med lukten. Så känner man liksom att det är den här typiska pepparfruktssmaken. Med pepparfrukter menar jag alltså saker som till exempel paprika är en pepparfrukt. Man känner igen, alltså det påminner lite om paprika. Men paprika är en väldigt, väldigt svag pepparfrukt. Jalapenos till exempel är också en pepparfrukt. Men habaneros är till exempel det som används i lite starkare såser och sånt där. Men alla det är pepparfrukter och de har en viss gemensam typ av smak. Och man känner ändå den lukten av pepparfrukt med den här tabascon. Men den är också ganska syrlig, alltså lite så här åt inte riktigt citronhållet, men nästan. Vad jag kommer att göra nu är att jag kommer använda såna här och testa på vanliga nachochips. De är inte kryddade annat än att de är lite lätt saltade. Men för att det ska bli så neutral smak som möjligt, så att man ska bara behöva dricka de här grejerna direkt ur flaskan, det har jag inte direkt någon lust med. Så vi bara droppar på lite här. Häller på. Om man bara håller här så händer det inte så mycket, utan vi får skaka lite så att det kommer igång. Så. Där har vi det. Väldigt lättflytande. Så här kommer det ju rinna åt alla möjliga håll. Så jag kommer nog inte få i mig precis allting. Men tillräckligt mycket för att kunna göra en uppskattning av det i alla fall. Så här kör vi. Jo då, den här syrligheten som jag pratade om som finns i lukten.
Den finns definitivt i smaken också. Lite grann åt lime-hållet. Skulle jag vilja säga. Men man känner ändå att det är en viss sting. Det här är en sån här, som sagt, det här är en sås som finns överallt. Den är inte så där fruktansvärt stark. Folk som inte är vana vid stark mat överhuvudtaget kanske skulle tycka den här är lite jobbig. Men jag tycker inte att den är särskilt farlig överhuvudtaget. Utan det största problemet jag har med tabascon, det är att den smakar egentligen inte särskilt gott. Tycker jag. Så den är rätt vattnig. Den har inte riktigt den här fruktiga smaken som man gärna vill ha från chili. Utan den är väldigt syrlig och den är liksom inte så spännande. Det är inte så mycket kropp till smaken om man säger så. Mm. Så den här såsen är ändå inte riktigt att rekommendera för det mesta. Om man vill ha en ordentlig sting och lite bra smak på sin sås så finns det klart bättre alternativ. Och det kommer vi kolla på nu. Yes, dags att gå på sås nummer 2. Och här har vi definitivt lite fetare grejer. Blair's Sudden Death Sauce with Ginseng. Det här är en av mina personliga favoritsåser, vilket märks kanske med att den i princip är slut. Det är väldigt lite kvar i den här. Den här använder jag till nästan allt som jag kan tänkas vilja peppa upp lite grann. Alltså, jag använder den på hamburgare, jag använder den när jag gör pastasås. Som jag använder den till vad som helst i princip. Och det är för att jag använder den normalt sett i matlagning. Man behöver inte ta speciellt mycket för att det ska ge mycket styrka, men det är samtidigt mycket smak i den. Om vi kollar på ingredienserna. Habaneros, cayennepeppar, vinäger, honung, vitlök, lime, ginseng. Mycket fina grejer i den här. Ska vi se. Ja, här känner man direkt att det är en väldig skillnad mot tabascon. Man känner den här pepparfruktsdoften, men den är inte på långa vägar lika syrlig som tabascon. Här känner man, alltså den har fortfarande en ganska skarp doft, men den är inte alls lika platt som tabascon är. Utan man känner att här finns ändå mer ingredienser, eller fler ingredienser kan man kanske säga. Vi gör samma sak här, samma procedur. Här får jag vara lite försiktig, för den här är också precis som tabascon ganska lättflytande och jag vill inte ha för mycket. Utan bara häller på. Så, det blev nästan lite för mycket där ändå. Jag ska kanske nämna som sagt, tabascon hade ungefär mellan 2500 och 5000 Scoville. Den här ligger på strax över 100 000 Scoville. Den är alltså bra mycket starkare. Och vi ska se hur det märks i smaken här. Jag ser också att på den här, man ser direkt att det är mycket, mycket mörkare smak. Den är inte alls lika vattnig som tabascon är. Det ser man direkt på den. Here goes. Mm. Jag vill inte att det droppar på kläderna här. Mm. Ja. Man känner på smaken också att den här är inte alls lika syrlig. Den har en mycket mer... Oh, nu kommer det. Ta en liten stund för det att faktiskt sätta sig och börja verka, så att säga. Och nu verkar det ordentligt. Nej, inte riktigt, men känner hur det verkligen börjar bränna. Det här är en riktigt, riktigt stark sås. Är man inte van vid stark mat så ska man vara försiktig. Men det är en väldigt god smak dessutom. Så man känner verkligen den här pepparfruktsmaken. Nu går det nästan upp i öronen här.
känner hela baken gommen och en bit ner i halsen här. Att det verkligen bränner på ordentligt. Jag brukar inte ta så här mycket bara rent, utan jag tar bara lite grann. Nästan mindre än vad jag tog nu på den här. Bara till en hel portion med mat. I matlagning så kan jag ta betydligt mer och bara hälla ut. För då går det ut över hela, till exempel en hel gryta med någonting. Men det här bränner på det, alltså dags att försöka skölja lite grann i alla fall. Man får vara väldigt försiktig när man hanterar de här såsarna också, för att får man lite grann på fingrarna och sedan till exempel gnuggar sig i ögat, det är inte skönt. Jag har gjort det förut och det rekommenderas verkligen inte. Jag känner fortfarande hur det bränner på tungspetsen, så försöka skölja bort det lite grann här med vattnet. Vatten är egentligen inte mjölk heller det mest effektiva, utan det bästa egentligen är olika former av oljor eller kanske torrt bröd för att suga upp de här ämnena. Fick jag på läpparna också när det rann lite här, det känner jag. Det bränner på rejält. Men slutkontanter för den här, jag rekommenderar den här starkt. Pan definitely intended där. Sen säger jag, har använt nästan hela den här flaskan, men jag har haft den i ett drygt år, så den har verkligen hållit länge. Det beror ju på hur stark mat man faktiskt vill ha. Jag tycker att den här är väldigt lagom till det allra mesta. Och jag rekommenderar den här starkt. På många sätt. Okej, dags för den tredje såsen på listan då. Och det här är jag faktiskt ärligt talat lite nervös för. Jag känner fortfarande av efterdyningen av den förra. Och nu kommer vi på de riktigt, riktigt starka grejerna här. Här har vi nämligen Blair's Ultra Death Sauce with Jersey Fury. Den här är, först och främst så är den här mycket, mycket tjockare. Den är inte alls lika lätt som den andra. Den är mycket, mycket mer trögflytig. Vad de håller på, katterna. Ja. Den här innehåller habaneros, cayennepeppar, vinäger, serranopeppar, vitlök och jolokia-peppar. Jolokia, för er som känner till det, det är en av de absolut starkaste chilifrukterna i världen. Och den här, som vi nämnde, tabascon, mellan 2,5 och 5 000. Sudden death sauce, 100 000 Scoville. Den här, omkring 800 000 Scoville. Det här är riktigt, riktigt starka grejer, och det är därför jag inte använt sådär värst mycket av den än. Den här ska man egentligen inte använda bara rakt av till enskilda grejer. Den här kan man nästan bara använda till matlagning av större grejer. Så det här är jag lite nervös för. Se om det är berättigat. Ja, vi känner på lukten här igen. Den här är igen lite syrligare, men den har en väldigt god lukt. Det är mycket mer komplex och mer intressant doft. Men jag känner att det är helt andra ingredienser än vad det var i Sudden Death-såsen. Och så är det nästan lite rökig doft, är det. Ja. Vi ser hur det här går. Jag får vara lite försiktig med den här, för nu är det inte så mycket i den här, förutsatt att jag inte bara försöker halsa den här, men alldeles för mycket capsaicin, som då alltså är, som jag sa, det är det aktiva, just med, ska jag säga, ingrediensen i chilipepparfrukter som gör dem starka. Tillräckligt mycket kan döda, men så mycket finns det inte här, speciellt inte i de mängderna jag tar. Men det kan göra ont om man inte är försiktig. Så vi häller på
Den här är mer trögflytande, så att oj. Det där ser kanske ut som en ganska liten klick. Men för mig som vet hur starkt detta är, så är det här ganska mycket. Jag tror inte att jag kommer att äta hela den där faktiskt, utan jag tar nog ungefär kanske halva. Och så ser vi hur det går. Det här är nämligen inte att leka med alltså. Nej, det är lika bra att ta tjuren vid hornen. Här kör vi. Mm. Smaken är riktigt god på den här. Nu kommer det. Börja bygga upp. Det är så, det blir aldrig... Det börjar liksom längst bak här någonstans och börjar liksom växa. Nu ligger det liksom precis i svalget. Det är alltid så med sånt här, man måste vara försiktig för att det bygger upp hela tiden. Ju mer man äter, desto starkare blir det. Oj! Ligger det precis i svalget och bränner. Så frågan är om jag faktiskt var lite för snabb och bara försökte svälja det. Och inte få så mycket av smaken. Ja, jag känner lite av det. Alltså den här, fördelen med den här är att den är väldigt god. Den har en väldigt, väldigt god smak. Men den är helt enormt stark. Jag känner, nu börjar det bränna här på läppen. Det rann lite grann. Och det börjar bli riktigt, riktigt mycket i svalget. Som blir så mycket att det börjar bli svårt att prata. Mm. Så den här rekommenderar jag verkligen inte att man börjar med. Om man är ovan vid att äta starkt. Men när man väl har byggt upp en vana, så kan den nog vara väldigt bra, just i och med att den har en väldigt komplex och väldigt god, så jag sagt, lite rökig smak. Men herre min jag. Nu bränner det verkligen. Längst bak på tungan, liksom i roten här. Herre min jag. Herregud. Nu börjar det rinna näsan också. Det är nästan det som är det jobbigaste med sån här, är att man får inte full effekt omedelbart. Utan det bygger på och bygger på och bygger på. Och som jag sa, mjölk och vatten är inte det bästa. Det bara dämpar lite grann. Men jag gör detta för er skull. Jag hoppas att ni uppskattar det. Herregud. Jag måste torka mig lite i näsan också. Nu börjar det verkligen, det börjar avta lite grann, men jag känner också hur det verkar riktigt rejält på tungan nu. Alltså det... Jag känner mina egna hjärtslag i tungan. Det märks som att hela tungan pulserar i takt med hjärtslagen. Och även i öronen känner jag lite grann att det liksom... Jag har sagt så här, det här ska man inte utsätta sig för egentligen. Herre med. Och som sagt, det finns en anledning till att jag inte har använt särskilt mycket av den här. Jag har också haft den här ett drygt år. Men den här kan jag i princip bara använda i matlagningssyfte. Och det är knappt ens då, för att doseringen är så pass svår. Det är väldigt lätt hänt att man tar lite för mycket och då blir det väldigt, väldigt starkt. När man använder det i matlagning, då blir ju den här effekten också att
Det kanske inte är så starkt vid första tuggan. Kanske inte vid andra, men vid fjärde eller femte. Det bygger ju på för varje tugga man tar. Och den här bygger på väldigt, väldigt mycket. Långsamt, men väldigt starkt. Men det är en spännande upplevelse. Och jag rekommenderar den verkligen till alla som är intresserade av stark mat i vilket fall som helst. Det är en väldigt god sås om man klarar av den. Och det får väl vara slutordet när det gäller den såsen. Och så går vi på sista. Okej, jag känner att jag behöver varva ner lite grann nu efter den här Ultra Death-såsen. Och lyckligtvis så har jag en sås som passar ganska utmärkt just till det ändamålet. Om ni har varit i en butik och gått igenom deras såssortiment, så om de har lite sådana här importstarka chilisåser, så har ni säkert märkt att det finns en hel del som försöker vara lite skämtsamma. Oftast är det lite sådär barnslig kiss och bajs humor i princip. Och den här såsen som jag har faller också i den kategorin, fast lite grann, lite mer klassik kan man väl säga. Det är den här. Professor Fart Pounders Colon Cleaner. Hot sauce, elixir of capsaicin extremis. Låter ju som att det borde vara någonting i hästväg. Det är det faktiskt inte. Den här såsen är, visst, är en chilisås. Men den är faktiskt mycket mer lik en stark senap skulle man kunna säga. Vilket man ser även på färgen, att den ser inte alls likadan ut som de andra. Som vi tittar här på ingredienserna så ser vi vinäger, men så ser vi också dijonsenap, gul senap. Vi ser ganska långt ner här, habaneros. Så att största ingrediensen i detta är alltså helt enkelt senap. Och kan man säga senap och chili, är det en bra kombination? Det måste jag säga, ja, det tycker jag att det är. Jag tycker att den här såsen fungerar väldigt, väldigt bra till mycket. Alltså, den här brukar jag ha på hamburgare, den fungerar jättebra till tacosås till exempel. Den har, man känner direkt på lukten att det här är senapsbaserad, men den luktar inte som vanlig senap, utan den har en lite annan, en lite annan variant på det. Jag får ursäkta mig om jag är lite snörvlig, men den här får det liksom att rinna överallt, så yes. Man kan ju tycka att det här verkar en smula oaptitligt, just på grund av titeln, själva namnet på den och hur den ser ut, konsistensen och färgen. För att vissa har sagt att det ser ut lite som diarré. Och det kan jag väl förstå att de tycker. Luktar mest senap, men det har en bit av chilifrukt, lite annat. Vi tar ett provsmakaren här också. Det var ganska skönt efter Ultra Death-såsen faktiskt. Den här, trots att de verkar så att de försöker att marknadsföra den som en så här riktigt stark sås, den så här elixir of capsaicin extremis, men den här är faktiskt inte ens lika stark som tabaskon. Det här är en väldigt mild chilisås. Och även för att vara senap. Den kombinationen gör sig väldigt bra, tycker jag. Jag är personligen inte så förtjust i vanlig senap. Men den här såsen tycker jag är väldigt, väldigt god. Det är någonting i den här kombinationen gör att den är, den har en ganska mild smak. Vilket man inte tror kanske när man ser den. Men det har den faktiskt. Och den tror jag fungerar med väldigt mycket annat. Jag har haft den på grillkorv till exempel. Fungerar den alldeles utmärkt med allt sånt. Så att det är så som jag verkligen rekommenderar till det mesta. Som man kan tänkas vilja ha senap
till. Eller och eller chilisås. Eller kanske inte och eller. Den är lite mer specifik i sina användningsområden. Men när den passar så passar den väldigt bra. Så skulle man väl kunna sammanfatta det. Och med det så vill jag tacka mig för mig för det här avsnittet av Frankie testar. Har ni några förslag på andra saker som jag skulle kunna testa eller kanske vill donera olika saker jag kan prova i framtida program så är ni välkomna att höra av er. Och fram till nästa gång så tackar jag för mig. Och inte riktigt citronhållet men nästan. Vad jag kommer att göra nu är att jag kommer använda såna här och testa på. Vanliga nachochips. De är inte kryddade annat än att de är lite lätt saltade. Men för att det ska bli så neutral smak som möjligt så att man ska bara behöva dricka de här grejerna direkt ur flaskan. Det har jag inte direkt någon lust med. Så vi bara droppar på lite här. Häller på. Om man bara håller här så händer det inte så mycket utan vi får skaka lite så att det kommer igång. Så. Där har vi det. Väldigt lättflytande. Så här kommer det ju rinna åt alla möjliga håll. Så jag kommer nog inte få i mig precis allting. Men tillräckligt mycket för att kunna göra en uppskattning av det i alla fall. Så att, här kör vi. Mm. Ja. Jo då, den här syrligheten som jag pratade om som finns i lukten. Den finns definitivt i smaken också. Lite grann åt limehållet. Skulle jag vilja säga. Men man känner ändå att det är en viss sting. Det här är en sån här, som sagt, det här är en sås som finns överallt. Den är inte sådär fruktansvärt stark. Folk som inte är vana vid stark mat överhuvudtaget kanske skulle tycka den här är lite jobbig. Men jag tycker inte att den är särskilt farlig överhuvudtaget. Utan det största problemet jag har med tabaskon det är att den smakar egentligen inte särskilt gott. Tycker jag. Alltså, den är rätt vattnig. Den har inte riktigt den här fruktiga smaken som man gärna vill ha från chili. Utan den är väldigt syrlig och den är liksom inte så spännande. Det är inte så mycket kropp till smaken om man säger så. Mm. Så den här såsen är ändå inte riktigt att rekommendera för det mesta. Om man vill ha en ordentlig sting och lite bra smak på sin sås så finns det klart bättre alternativ. Och det kommer vi kolla på nu. Yes, dags att gå på sås nummer 2. Och här har vi definitivt lite fetare grejer. Blair's Sudden Death Sauce with Ginseng. Det här är en av mina personliga favoritsåser, vilket märks kanske med att den i princip är slut. Det är väldigt lite kvar i den här. Den här använder jag till nästan allt som jag kan tänkas vilja peppa upp lite grann. Alltså, jag använder den på hamburgare, jag använder den när jag gör pastasås. Så jag använder den till vad som helst i princip. Och det är för att jag använder den normalt sett i matlagning. Man behöver inte ta speciellt mycket för att det ska ge mycket styrka, men det är samtidigt mycket smak i dem. Om vi kollar på ingredienserna. Habaneros, cayennepeppar, vinäger, honung, vitlök, lime, ginseng. Mycket fina grejer i den här. Ska vi se. Ja, här känner man direkt att det är en väldig skillnad mot tabaskon. Man känner den här pepparfruktsdoften, men den är inte på långa vägar lika syrlig som tabaskon. Här känner man, alltså den har fortfarande en ganska skarp doft, men den är inte alls lika platt som tabaskon är. Utan man känner att här finns ändå mer ingredienser, eller fler ingredienser kan man kanske säga. Vi gör samma sak här, samma procedur. Här får jag vara lite försiktig, för den här är också precis som tabaskon ganska lättflytande. Och jag vill inte ha för mycket. Utan bara häller på. Så, oh, det blev nästan lite för mycket där ändå.
Jag ska kanske nämna som sagt, tabaskon hade ungefär mellan 2500 och 5000 Scoville. Den här ligger på strax över 100 000 Scoville. Den är alltså bra mycket starkare. Och vi ska se hur det märks i smaken här. Jag ser också att på den här, man ser direkt att det är mycket, mycket mörkare smak. Den är inte alls lika vattnig som Tabasco är. Det ser man direkt på den. Here goes. Mm. Jag vill inte att det droppar på kläderna här. Mm. Ja. Man känner på smaken också att den här är inte alls lika syrlig. Den har en mycket mer... Oh, nu kommer det. Ta en liten stund för det att faktiskt sätta sig och börja verka, så att säga. Och nu verkar det ordentligt. Nej, inte riktigt, men känner hur det verkligen börjar bränna. Det här är en riktigt, riktigt stark sås. Är man inte, eller inte anfaller ska man inte säga, men det irriterar sig olika mjukhinnor, slemhinnor så i kroppen, i munnen och sånt där. Och det är det som gör reaktionen. Yes, då går vi på första såsen. Och den har vi här. Känner ni säkert igen, helt vanlig tabasco. Ingen konstigt, men den här finns på restaurangbord överallt. Alltså det är en sån här standard stark sås som man använder. Väldigt, väldigt allmängiltig. Finns nästan överallt, används till allt möjligt. Styrkan på den här då? Om man går på Scoville-skalan, så det är inte helt exakt skala. Och det blir ju också lite olika blandningar och sånt där. Så att på ett ungefär. Men Tabasco, som den här vanliga standard-tabascon, om man säger så. Den ligger någonstans runt 2500 och 5000 Scoville. Det är ganska mycket sting i det ändå. Det står inte så där jättemycket om vad som ingår i den här. Men det går säkert att ta reda på om man kollar på nätet. Mm. Vi börjar lite med lukten. Så känner man liksom att det är den här typiska pepparfruktssmaken. Med pepparfrukter menar jag alltså saker som till exempel paprika är en pepparfrukt. Man känner igen, alltså det påminner lite om paprika. Men paprika är en väldigt, väldigt svag pepparfrukt. Jalapenos till exempel är också en pepparfrukt. Men habaneros är till exempel det som används i lite starkare såser och sånt där. Men alla det är pepparfrukter och de har en viss gemensam typ av smak. Och man känner ändå den lukten av pepparfrukt med den här tabascon. Men den är också ganska syrlig, så lite så här. Tjena allihop, jag heter Frankie och det här är första avsnittet av Frankie testar. Och idag så ska vi titta på fyra olika chilisåser. Med olika smak, olika styrka, så ska jag tala om vad jag tycker om dem. Innan vi börjar med detta så kanske vi ska gå igenom lite tekniska förutsättningar kan man väl säga. Man kan nämligen mäta styrkan i chilisåser på ett vetenskapligt sätt. Nu för tiden så kan man använda olika typer av kemisk analys och så vidare för att få mer precis mätning. Men från början så mätte man helt enkelt genom att man blandade en viss mängd chilisås med en viss mängd sockervatten. Och fortsatte att späda ut chilisåsen och lät folk smaka på den här blandningen. Ända tills man bara knappt kunde ana styrkan. Och det förhållandet då mellan mängden chilisås och mängden vatten var då det resulterande styrkemåttet, om man säger. Och det mättes i någonting som man kallas för Scoville-enheter. So far so good. Jag som sagt kommer att testa fyra olika såser idag. Jag har tagit lite försiktighetsåtgärder för det här är en del ganska starka grejer som vi har att göra med. Så jag har här ett glas mjölk ifall det skulle behövas. Och jag har även ett glas vatten.
Och i allra värsta fall, om det är så att jag skulle känna att jag behöver spotta ut någonting, så har jag också lite hushållspapper stående beredskap. Jag tror inte att jag kommer behöva den, men det är bra att veta, för att man vet aldrig hur man kommer att reagera. Kapsaicinet i chilisås fungerar så att det anfaller.